Haha! Shazam! Träff! Hallå off! Det var en träff! Min eldboll träffade! Tyst! De metalajvar där borta! Du kan inte skrika off så högt! Fattar du väl? Vi ska inte störa dem! Men ta en träff, jag kastar en eldboll rakt på dig. Ja, nej, men alltså, du behöver ju kasta två träffar. Om jag ska förlora kroppspoäng så måste du träffa två gånger. Det stod i arrangörerna. Johanna, man behöver inte träffa två träffar. De sa det i incheckningen. Arrangörerna ändrade det. Alla magiker som säger Shazam, dödliga träffar. Men hur ska jag kunna veta det? Då gills inte det. Jag visste inte det. Du kan åtminstone spela på att du börjar brinna eller någonting. Du blir träffad av en eldboll. Stefan, snälla Stefan, vad handlar det här egentligen om? Är det för att jag låg med Johan? Är det det? Eller vad? Har du legat med Johan? Nej, eller ja, skitsamma. Har du legat? När gjorde du det? Men skit det hände inte typ. Det var förra helgen. Snälla Stefan, vi är här. Vad håller du på med igen? Jag eldbollar dig. Du är helt dum i huvudet eller? Jag fattar inte. Jag gick med i den här gruppen för att spela orcher som har liksom en gemenskap. Ja, vilken bra. Är du en ors? Jag är på natten. På natten är du ors? Ja. Ja, men jag vill inte vara ors. Jag är ond magiker. Jag vill aldrig vara någon ors. Snälla Stefan, kan vi inte bara... Jag har lagt ner så mycket tid och pengar. Johanna, vet du hur jobbigt det var att göra de här eldbollarna? Vet du hur mycket tid jag lagt ner på det här? Kan vi inte bara lajva? Jag försöker. Gå upp igen och så går du ner en gång till. Petter sa att ni fick 2 minuter på att presentera det här på prolog. Och nu har ni tagit 1:30 till den här trailen. Hallå off! Det är det livet som du ska åka på den 15 juni. För där får du spela en liveare som går på ett live. Chansen att spela off helt enkelt. Så glöm inte bort det, 15 juni. Välkommen! Yay!